Hallå där alla gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Jag har bara gjort svammelvideos på sistone, så jag kommer kanske göra lägga ut några svammelvideos innan, eller så gör jag inte det. Men jag kommer, en sak är säker, jag kommer filma mina gammeldags grejer. Så jag köpte en gammeldags, en kittel, en som man kokar kaffe i förr i tiden, som är antagligen från sent 1800-tal eller tidigt 1900-tal, något av det. Jag skulle gissa på 1897 eller 1920. Något sånt. Någonting mellan cirkelskiftet mellan 19 och 18. Ja. Så, men för de också har jag köpt en radio, en klockradio. Som, och de, den till, är tillverkad i Bremen i Tyskland. Och så ska jag filma en annan radio jag har köpt. Så jag kommer visa upp lite gammeldags prylar på min kanal. Då ses vi. Jag kommer ladda upp trams också. Men inte bara. Hej då alla gasmasker och